Jag, jag är gammal vetenskapsjournalist och gammal solcellsforskare. Men när jag började skriva den här boken så var jag fortfarande i Sveriges Radio. Så att den, det, det jag har skrivit mitt kapitel handlar mycket om om verksamheten där, men nu är jag generalsekreterare för Vetenskap och allmänhet sen i augusti. Berätta, om, du har skrivit om dina egna erfarenheter när du var chef för Sveriges Radios vetenskapsjournalistredaktion under covid-19 och hur krisen ändrade kurs och ställer helt nya krav på er som vetenskapsjournalister. Det fanns en helt ny förväntan. Berätta om det här skiftet. Ja, när jag resonerar en del kring de sorteringsalgoritmer som man arbetar efter som journalist och då specifikt vetenskapsjournalist. Och som vetenskapsjournalist så hade vi innan pandemin två sätt att sortera vilken journalistik vi skulle göra. Och det ena handlade om vetenskapens eget flöde när det kommer nya vetenskapliga resultat. Sortera vilka är intressanta och relevanta för allmänheten då gör vi en nyhet på det. Andra sorteringsalgoritmen som vi hade kan man säga, handlade om vilka nyheter som var stora i samhället som helhet. Och där Vår uppgift blev att leta vad finns det för vetenskap som kan belysa de här frågorna som diskuterades. Och det var ju mer vår feature kanske kan man säga. Fördjupningsjournalistiken. Vad som hände under pandemin var ju att de här två spåren flöt ihop att det kom en stridström av nya vetenskapliga resultat som hade en direkt samhällsrelevans som låg precis i linje så att säga, med det allmänna nyhetsflödet och de svar som söktes där. Och det ställde ju nya eh, krav på oss att sortera vilken eh, av de här nya studierna som inte alltid hade hunnit faktagranskas heller. Eh, som, som ägde riktighet och, och, och relevans och var värde att publicera. Och då kan jag säga att den, den digitalt driv, datadrivna journalistiken kom faktiskt in som en hjälp för oss att paketera det här på ett bra sätt. För vi blev nämligen, då som vetenskapsredaktion, för att vi hamnade mitt i nyhetsflödet också intressanta för den avdelning på Sveriges Radio som jobbar med datadriven journalistik och vi fick i uppdrag... Då hade man analyserat eh, åtta minuters podd. Var Det optimala när det gäller lyssning. Eh, behovet var så stort efter en daglig uppdatering att vi skulle leverera då varje dag en nyhetspodd på åtta minuter. Men det gav oss då möjlighet. Då uppfann vi begreppet frågedriven nyhetsjournalistik, att vi struntade i om det fanns svar att tillgå, utan vi utgick från lyssnarnas frågor. Och sen sökte vi i all den här, till, den här preliminära kunskapen som hela tiden genererades efter preliminära svar och, och kunde så att säga, resonera kring svaren och osäkerheterna i svaren därför att själva nyhetsingången var frågan. Men det skulle vi säga att vi på ett sätt hade algoritmerna att tacka för att vi fick det kravet på oss också från den avdelning som jobbar med datadriven journalistik, som handlar om att hela tiden titta på vad i SLs app kommer överst i appen, och det finns det då en algoritm som sorterar fram. Och då sorterade det fram ett nytt sätt att bedriva journalistik. Och det här är ju inget nytt sätt att bedriva journalistik för många andra typer av journalistik, kvällstidningarna till exempel, men det blir ju ändå en stor påverkan på just vetenskapsjournalistiken, för att ni blir helt plötsligt en del av nyhetsjournalistiken på ett sätt som ni inte hade varit. Eh, hur har det här, tror du, den här, det här skiftet har påverkat tilliten till vetenskapsjournalistiken? Ja, det passar väldigt bra att du ställer den frågan, för då kan jag ta på mig min andra, min nya hatt, för på Vetenskap och Allmänhet så har vi faktiskt, vi gör ju bland annat undersökningar just när det gäller människors tillit till, till forskning och massmedia. Och det som är intressant där är att det framgår tydligt att tilliten till forskning, det har legat ganska stabilt och ökat något i samband med pandemin, och sen legat kvar på närmare 90 procent, om man tittar på eh, svarande när det gäller universitetsforskare. Eh, när det gäller vetenskapsjournalistiken, så har den stigit markant, det låg på ungefär 60 procent åren före pandemin, och sen har det gått spikrakt uppåt och fortsatt uppåt, senaste mätningen 23, låg det på 75 procent, som säger att de har stor tillit till vetenskapsjournalistiken. Så att det, där, det där visar också lite grann vad tillit handlar om. Att det handlar om att också vara relevant för eh, lyssnarna, läsarna, tittarna. Och tillgänglig, kanske, på ett nytt sätt. Att svara, så svara på eh, allmänhetens frågor. Det är ju det som jag tror att vetenskapsjournalistiken har blivit bättre på i och med pandemin, i och med att det tvingades lite titta på ett annat sätt på de vetenskapliga studier som vi refererade med hjälp av datadriven journalistik. faktiskt. Och Upplever du att vetenskapsjournalistiken har totalt förändrats? Alltså, den här förändringen som skedde då, det behovet som fanns det var ett väldigt speciellt behov i samhället då. Ligger den kvar? Jobbar man på samma sätt idag? Jag tror att vetenskapsjournalistiken har gjort sig mer relevant och jag tror framförallt att eh, nyhetsredaktörerna och så att säga, andra delar av mediehusen har förstått vetenskapsjournalistikens betydelse i det här väldigt teknikdrivna samhället som vi pratar om här. Så att jag tror att det att det har satt ett avtryck som, som kommer att bestå i i någon mån. Vi får väl se efter alla nedskärningar och så, men